Så, jag är i garaget idag och jag har känt lite så här att sen vi skaffade Caddien så har vi egentligen inte gett den kärleken den behöver. Så, idag så ska vi ta och detaila Caddien, eller ja, vi ska tvätta av den, kanske polera lite, slänga på ett schysst vax, rengöra allt inuti och få den fin. Sen vill jag också säga att det här är ju min firmabil, så det är klart att det kanske inte blir helt jävla shines bright like a diamond, men vi ska få den trevligare och få bort lite smuts, göra den mer lätt tvättad för framtiden och lägga på lackskydd så att vi har lite bättre resistans mot rosten nu som kommer kanske i vinter med allt salt och grejer, och så att den blir enklare att tvätta och underhålla helt enkelt. Sen så är det alltid schysst att göra det här nu och då så att man har en fräsch bil som man åker runt i och som man bara har det helt trevligt helt enkelt. Så idag så ska vi ta och tvätta upp Caddien, polera lite, lägga på lite vax och rengöra hela insidan. Jag har också, som tur är, faktiskt en båtdammsugare här just nu, så den kommer jag kunna använda också. Men varför jag egentligen gör det här idag, det är för att jag har fått en ny sponsor på kanalen och en jäkla massa bilvårdsgrejer. Så MH Softfiber, han har hjälpt mig lite med lite grejer. Han gör ju då dukar. Jag skulle kunna ta upp lite här och tvärkolla vad jag har fått innan videon. Det här spelar jag faktiskt in efter videon för jag failade med outro tidigare. Men i alla fall, som ni kommer se då, så är lite av det använt. Som ni kan se här så har jag fått, nu är den här blöt för den använde jag igår. Jag ska lägga den här. Jag har fått massa olika torkdukar från Magnus på MH Softfiber. Såna här tvättsvampar i mikrofiber, riktigt schysst. Jag har en som ligger i hinken också. Och en sån här handske, riktigt schysst. Sen har jag även mycket mer dukar än det här. Men de ligger just nu, eftersom jag redan har tvättat Caddien egentligen. Det har inte ni sett än. Som är i den här lådan som det står tvätta mig på. För de ska jag tvätta. Jag tänkte också att när jag gör det, då ska jag göra en video om hur man faktiskt tvättar sådana här mikrofiberdukar. För det känns inte som någon på YouTube går igenom det, och man ska ju tvätta dem, för att annars kommer man ju säkert repa bin, göra fula grejer. Och det känns inte riktigt som, jag har sett så många videos som går igenom det. Så det tänkte jag göra senare. Men jag har fått massa såna här tvättgrejer, torkdukar. Såna här schyssta också, bra för den sista wipen. Såna här microfibers. Såna här microfibers. Jag är helt kittad med allting jag behöver. Och ja, vad fan har jag mer? Här har jag fick när jag schysst wheelbrush här. Som är precis rätt storlek, bra att använda. Och sen så säljer han ju även, eller han är väl återförsäljare åt Cartech. Så jag har en hel radda med medel här som vi kommer använda idag, typ nästan allihopa. Några av de här däremot, typ färgrengöringen här, har jag blandat ut i den här flaskan här. Alkalen som är Twister Comfort, den har jag också blandat ut i den där flaskan, och även interiören, men den har Leo i hans bil nu. Jag kan ju visa det här lite fort om vi springer över hit. Men Leo, han rengjorde sin gårdmatta här idag, eller ja, igår, och det vart så jävla mycket bättre. Jag lägger upp en bild här får ni se. Ja, som ni kan se där, helt sinnessjuk skillnad vart det i alla fall. Jag vet inte fan vart han har lagt interiörgrejerna däremot. Jag har ingen koll på vart han har lagt interiör. Här är det. Han har använt jättemycket också. Vad Leo. Men i alla fall, interiörmedlet har jag också blandat ut. För jag vet inte, men jag har en sån här grej här där jag kan se typ vad man använder allting till, hur mycket man kan blanda ut och grejer. Och blandar man inte ut sånt här, då förlorar man bara en massa pengar. Så går det att blanda ut det. Det är mer än nog starkt annars, kanske till och med för starkt. Det är skitbra. Mer medel, mindre pengar. Sen har jag även fått
lite sån här speciellt tvättmedel för att tvätta mikrofiber som tydligen ska funka riktigt bra. Vi får gå igenom det här mer i nästa video. Men det här ska vara riktigt schyssta grejer, så det ska bli kul att prova den. Och sen även det här hybridvaxet som är både karnuba och keramiskt, som han själv, MH, har varit med och utvecklat. Och det här har jag lagt på kadden nu, riktigt schysst. Men allt det här kommer ni få se i videon. Jag tänkte prova en lite annorlunda grej idag, så ni får se vad ni tycker om det nu med alla tvättklipp på kadden. Men jag tror att det kommer vara skitschysst. Ni får ju bara tänka på här att vissa grejer, jag kunde ju spendera mer tid under motorrymmet på att tvätta. Jag vill egentligen bara tvätta av det, så att om det händer någonting med kadden är det inte lika grisigt att jobba där inne. Och typ jag hade nog kunnat polera mer på lacken om jag ville. Det skiter jag i på den bilen helt enkelt. Man hade kunnat stått och rubba skit länge och fått bort exakt alla repor. Det var inte riktigt min plan. Jag vill bara göra den fin så jag har en schysst att åka runt i, och så att den håller bättre nu i vinter. Mer än det har jag inte riktigt att säga nu innan vi börjar videon. Det jag dock tänkte säga är att om ni vill köpa några schyssta dukar eller medel eller sånt från MH. Alltså dukar är ju bara dukar, men det är ju det här som rör bilens lack helt enkelt. De här vill man ju ska vara schyssta så att man inte repar skiten. För det är det som jag tycker mest handlar om egentligen när man tvättar bilar, är ju att repa den så lite som möjligt. Det kommer ju typ alltid ändå lyckas att man repar någonting lite grann. Men en bra grej för att motverka det är ju att ha riktigt schyssta dukar. Och varför jag nu är i samarbete med MH Softfiber är för att deras dukar och tvättgrejer och sånt är i världsklass, och de funkar riktigt jävla bra. Det är bra skit helt enkelt. Visst, det är bara dukar, men tro mig, de är riktigt jävla schyssta. Och om de inte vore det så hade jag inte haft dem här. Och det är så det är helt enkelt. Och skulle ni också vilja ha något sånt här och testa på, så har vi en riktigt bra deal nu som vi har fixat fram. Så använder ni koden här HALOJ på MHs sida, så får ni alltså 20% på allt på hemsidan. 20% rabatt, fan inte sämst. Det är bara att gå in, kika om ni vill ha något, handla där om det skulle vara så. Riktigt trevligt att kunna ge tillbaka något till er. Så behöver ni lite såna här grejer eller känner er sugna på det efter när jag kollar klart videon, för det måste ni göra, så kan ni gå ner till länken ner i beskrivningen. Kolla där om ni hittar något schysst. Vill ni ha något, använd koden som sagt, 20% rabatt. Gör gött. Nu tänkte jag faktiskt att vi ska börja och tvätta kadden, så vi börjar med videon. Så det jag kommer börja med då idag är att lägga på lite sån här iron wash som tar bort freegrost och grejer, lite multidegreaser för lite så här olja, asfaltsrester och sånt som har fastnat på bilen. Kommer han då också att använda den här Twister Comforten som är en alkalisk rengöring som tar bort lite som naturlig smuts brukar jag säga. Sen kommer jag även och he dit lite wheel cleaner på fälgarna för att få bort lite smuts från dem. Kommer inte skrubba dem eller något sånt nu, eftersom att senare i den här videon så kommer vi faktiskt att ta av fälgarna helt och hållet och tvätta dem vidare. Så jag gör inte det. Så vi kör på de här 3 medlen, använder den här mikrofibersvampen och sen kommer vi torka av den med torkduken här. Det enda som ni inte ser på bilden här som jag använder är ett helt vanligt shampoo. Den flaskan fick jag slut på snart nu efteråt, men det var ett helt vanligt shampoo utan vax med tanken på att vi skulle vaxa den nu senare. När man använder avfettning och sen då ska spola av bilen ska man alltid göra det nerifrån och sen upp, för då har smutsen lättare att rinna av neråt. Sen då efter jag är färdig med att spola av bilen så kommer jag ta 2 stycken hinkar fulla med vatten. Båda de här har ju då varmt vatten i sig, en har shampoo i sig också och tvättsvampen. Båda har också såna här nät nere i hinken så att smutsen som man tvättar av från svampen ramlar ner under och man inte för upp den igen och repar lacken.
Den första hinken, den röda, är med shampoo i och den helt blåa hinken nummer 2 är den som jag skakar av svampen i och tömmer efter för att se till att inget smuts far tillbaka på bilen. Sen, efter jag har schamponerat, kommer jag bara spola av bilen. Efter vi då har spolat av bilen så kommer jag ta och tackla dörrgångarna. Dörrgångarna är någonting man kanske inte tänker på hela tiden, att man bör rengöra av någonting som kanske man tycker inte spelar så stor roll. Men det är alltid schysst att ha allting man bara kan få rent på själva bilen och det är ett mycket bättre helhetsintryck. Nu då vi är färdiga med att tvätta bilen så kommer jag dra och köra in bilen i garaget för att göra färdigt allt annat som vi har kvar att göra på den. Så eftersom den här bilen var en firmabil tidigare så finns det massa limrester och tejprester över hela bilen. Och för att ta bort det kommer jag använda Biltemas Label Off som faktiskt är jävligt schysst och en schysst mikrofiberduk och bara gnugga bort det. Efter det så var det dags att börja polera bilen. Körde ingen lera på den här för det orkade jag inte med. Jag har en schysst liten oscillerande maskin från Shinemate och Cartex Perfect Polish bara för att få upp glansen lite. Ingen riktig hård rubbing på den här för att ta bort repor. Det finns inte så här super mycket heller att ta bort. Jag ville bara ha lite extra shine och lite schysstare lack. Så det var det jag körde med helt enkelt. Lite polering på det här så blir kadden smooth. Sen efter poleringen så började jag med att lägga på det här hybridvaxet. Just det verkar jag tappa bort klippen för. Jag vet inte riktigt om jag glömde filma eller vad som hände. Men jag ska visa det här lite hur man använder det bara som ett test. Tricket med det här vaxet helt enkelt är bara att lägga på tunna och jämna ytor över hela lacken. Man behöver inte så mycket, det gör man det bara jobbet för sig. Jag skopar upp lite sånt här på en applikator och sen lägger jag på ett tunt och schysst lager över hela lacken på bilen. Som sagt, jävligt synd att jag inte kan hitta de här klippen. Jag vet inte vart de for, men nu vet ni hur man gör och det här la jag då ut över hela bilen. Sen så var det dags för inredningen, så var jag tvungen att börja med att städa ur all skit som faktiskt var där inne. Sen så gick vi på med dammsugare, interiörrengörningen från Cartex, mikrofiberduk. Jag har även här för att hjälpa mig också en liten steamer, alltså en liten ångrengörare för att få bort lite mer ingrodda smutset och värma till lite och hjälpa till den här interiörrengörningen.
Varför jag gör det här är egentligen mest för att jag just har köpt den här och jag var ganska spänd för att få använda den lite. Det som är trixigt med Caddien är ju att det finns ju mönster i all plast. Så det fastnar massa skit som emellan mönstren, i dikerna i mönstret helt enkelt. Så det kan vara svårt att få ut det och ångrengöraren hjälpte absolut till med det här. Sen efter att ha tagit och rengjort inredningen ordentligt så går jag på med våtdammsugaren på stolarna. Riktigt schysst att jag hade möjlighet att använda den här idag för den stod i garaget. Jag vet inte hur bra man ser det här på film, men stolarna vart med fan en helt annan färg. Och som ni kan se här så är vattnet jävligt skitigt som det drar ut i stolarna. Det här är asschysst. Tänk på hur mycket jävla skit man sitter på egentligen. Fy fan. Sen efter jag är färdig och rengjort allt in i bilen kommer jag snöra på lite Dash Fresh. Får man lite schysstare kontraster. Snör på det på all plast här inne så ser allt skitschysst ut. Och sen luktar det även jävligt gott. Jag ville också visa, jag tog och ställde upp här bak, ingenting mer bak i skåpet. Den här bilen används varje dag som en arbetsbil. Det kommer bli skitigt här, känns inte värt det, men nu är det i alla fall mer organiserat. Så efter det var det dags att rengöra rutorna. Kör jag med den här glascleanern jag fick med och en skitschysst jävla glasduk från MH Softfiber. Alltså det här är lätt den bästa glasduken jag har provat. Hur lätt som helst, blir ingenting kvar på rutan. Alltså den funkade helt ärligt bara så jävla bra så jag kände att jag var tvungen att säga det. Det är bara att kika på filmen. Efter att ha rengjort alla rutorna så hade vaxet legat på riktigt länge. Jag kände att det var dags att torka av det. Så jag tog en mikrofiberduk, började torka av. Ett tips är att om duken blir riktigt mättad och det är mycket vax man torkar bort och det går lite dåligt, kan man göra 1 eller 2 sprut med vatten på duken så går det mycket enklare. Men tricket till det här vaxet är att lägga på ett tunt och jämnt lager så får man inte det problemet lika svårt, och det här vaxet var faktiskt riktigt lätt att torka av. Jag hade tyvärr inte jättemycket film på när jag torkade bort det. Eftersom bilen är vit syns det inte så här skitnära hur det ser ut när man torkar bort det. Eftersom att man inte riktigt kan se när det är på lacken. Hur som helst, efter det så körde jag med vinylsprayen här för att svärta till på listerna, kofångarna med mera. Det här kan man då även använda på däcken. Det visste inte jag just då. Men funkar skitbra. Mycket mer kontrast på plastdetaljerna utanpå bilen.
Sen efter det så var det dags att rengöra fälgarna. Jag brukar inte göra det här, men jag fick lust att prova idag, så jag skruvade faktiskt av alla 4 hjulen från bilen och rengjorde dem så att jag når ännu bättre på baksidan än vad man gör. Visst, när man har en sån här schysst färgborste så når man ändå in på baksidan, men jag ville få det riktigt schysst. Det är ändå snart dags att byta till vinterhjulen, och då när man lägger bort dem kan det vara schysst om de är lite enklare att tvätta, så att de är rena igen när man ska använda dem på sommaren. Så jag tyckte det här lät som en bra idé. Det jag använder då är alltså den här wheel cleanern jag fick med och den här borsten. Mer än så är det inte. Lite alkalisk avfettning, alltså den här twistern på däcket, skrubba lite där så får man rent däcket jättesnabbt. Efter det så var det dags att tvätta motorutrymmet. Körde där inne med lite avfettning, alkaliskt, lite sånt trevligt. Däremot verkar jag tappa bort första delen av den filmen, så nu har ni lite här när jag skrubbar med några djurborstar och grejer. Inget superseriöst med den här motortvätten, bara lite snabbt. Täckte över batteriet, luftfiltret och generatorn, för det vill man inte få blött. När det då väl hade torkat körde jag på lite glaze här som ni kan se i motorutrymmet för att få lite shine och bättre kontrast på grejerna. Efter det hela så sista steget la jag på lite däckglans på däcken. Sen var det bara att rulla ut och kolla på resultatet. Så där, då var vi klara med att tvätta kadden. Fick ta på mig en liten jacka för det är jävligt kallt här ute nu. Vad har vi gjort då? Vi har ju tvättat hela utsidan, insidan, lagt på ett småpolerat lite grann bara. Och lagt på ett keramiskt, och ja, karnubbar keramiskt, ett hybridvax på bilen. Ser riktigt jävla schysst ut faktiskt. Så bilen ser ut typ som nu, eller bilen ser ut typ som ny, och jag tänkte ta och säga några extra avslutande ord, men först ett litet montage på bilen och sen så går vi tillbaka och snackar om lite grejer som jag använt i den här videon och varför jag gör den här. Egentligen färdig med kadden och allting som det hade att göra. Färdig med allt. Den står här ute. Trevligt. Ja. I alla fall färdig med kadden. Den ser skitschysst ut. Alla grejer funkade skitbra. Inga problem där. Ska bli skitschysst att ha alla medel och dukar och grejer här som jag kan tänkas behövas i garaget. För jag har ju ändå typ 4 stycken bilar och de behöver ju tvättas och man vill att det ska se schysst ut. Så nu är jag helt jävla kittad. Jag har exakt allting som man skulle kunna tänka sig vill jag behöva för att hålla bilen ren och fräsch. Så för allt det här då, skulle jag vilja tacka MH Softfiber för alla schyssta produkter och grejer. Som sagt, är ni sugen på något sånt här har ni ju 20% på sidan med den här koden. Står också här nere i beskrivningen. Finns länkar till allting om ni vill se det där. Tycker även att ni ska gå in och kika på hans sociala medier. Ge någon liten kommentar och följa där. Riktigt schysst kille, riktigt bra grejer, inga konstigheter.
Mer än det har jag egentligen inte att säga. Den här videon var lite annorlunda och nu har jag suttit och redigerat den här i många timmar. Så jag får hoppas att ni tyckte den var schysst liksom, att det var bra att se på. Lite annorlunda än det jag brukar göra här på kanalen, så ja, får se vad ni tycker helt enkelt. Tyckte ni den var schysst får ni jättegärna trycka på tummen upp, då vet jag det. Kanske det blir mer sånt i framtiden. Tyckte ni det var sämst så lägg en tummen ner, så kommer jag inte göra om det. Eller ja, kanske jag ändå, fan vet. Men gå ner, beskrivningen, kika på de där. Vill ni ha något, har ni koden. Det är fan typ den bästa rabattkoden jag har fått, så är ni sugen på något vet ni vart ni ska höra av er. Nere i beskrivningen hittar ni också min Instagram, Facebook, Twitter, allt sånt där skit. Och Emo Softfiber och hans sociala medier. Gå in för det där, kika efter något gött. Vill ni också ha en sån här schysst kepa och stödja mig i det jag gör, eller några kribbor och grejer, finns det fullsmäckat på hemsidan. Gå ner, ejlonsson.se om ni vill kika in och sånt. Annars var det här egentligen allting för mig. Skulle jag tacka så mycket för att ni kikar. Ni får ha det så bra, så syns vi igen i nästa video. Ha det bra fan, hej då. Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California.